God middag och varmt välkomna till ett år med Gud. Mitt namn är Marie. Våra hem. Det är veckans tema. Och idag är det Hebreerbrevet. Hebreerbrevet 13, 2 och 3. Och de lyder så här. Kom ihåg att visa gästfrihet. Ty det har hänt att de som gjort det har haft änglar till gäster utan att veta om det. Tänk på dem som sitter i fängelse som om ni var fångar med dem. Tänk på dem som blir misshandlade som om det gällde er egen kropp. Efter att ha varit ute en lång promenad i naturen så blir de här orden väldigt kroppsliga för mig, känner jag. Kom ihåg att visa gästfrihet. Ty det har hänt att de som har gjort det har haft änglar till gäster utan att veta om det. När jag hör de orden så landar jag i mitt hjärta. Jag tänker på hur många gånger i livet det har varit en kamp. Att låta dörren till mitt hjärta stå öppen. För att det har varit så smärtsamt av olika skäl att jag bara har velat stänga dörren. Men där jag om och om igen valt att när jag varit på väg att när jag liksom har tagit tag i handtaget där och börjat dra dörren mot mig och stänga och låsa den, så finns det någonting i mig som säger nej. Det är svårt. Och det kan göra ont. Men jag vill att mitt hjärta är öppet. För jag tänker också så. Att om jag visar gästfrihet och tar in även det som är svårt och vågar lita på att hjärtat klarar det, så kan det kanske också vara så att jag får besök av änglar och att jag har dem som gäster utan att veta om det. Så jag tänker att gästfriheten börjar där, åtminstone i mitt fall, i hjärtat. Att hålla hjärtat öppet. Tänk på dem som sitter i fängelse som om ni var fångar med dem.
Jag tänker att man kan vara fysiskt fängslad och frihetsberövad. Men man kan också sitta i fängelse och vara frihetsberövad i sig själv. Och jag vet att när jag upptäckte det i mig själv, att jag var fängslad. När jag verkligen insåg hur jag stod där och skakade galler, att jag var inlåst på en plats i mig själv. Att det fanns en del av mig som var inlåst. Och det är ungefär som om när man planterar ett träd och ger den en begränsad yta att växa på, då kommer den ju att växa så som den ytan ger utrymme för. Och är då det ett väldigt litet begränsat utrymme, då blir det där trädet väldigt krokigt, snett och vinkt och kanske inte alls rakt och ståtligt. Och det var ungefär så jag kände det. Och att där inne på den platsen så hade det varit så mörkt, det var så lite ljus som tog sig in. Så tillväxten var inte alldeles för stor heller. Utan det var på något vis en förkrympt variant. Därför att det var så brist på näring på alla sätt. Och för att på något vis ens kunna ta mig ut ur det fängelset när dörren väl öppnades. Ja, men då var det ungefär som att, alla grenarna måste bort. Ungefär som när man beskär en rosenbuske till exempel, så beskär man den hela vägen ner. Det var ungefär så. Men alltså, jag har ju växt utifrån denna väldigt begränsade yta med väldigt begränsat ljus och med absolut ingen god jord att stå i. Med de sämsta tänkbara förutsättningarna. Jag får liksom bara kapa ner alltihop och försöka gå ut härifrån. Jag tänker att jag nog inte är ensam om det. Om att ha delar av mig fängslade, inlåsta bakom lås och bom. Jag tänker på alla de möten jag har haft med kvinnor under så många år. Så kan jag ha sett att längtan kan ha varit en inlåst känsla som man inte tillåter och inte släpper ut. Sårbarhet. Ilska är en vanlig. Icke liksom så på undan med den släpper jag inte ut för den litar jag inte på. Skam, skuld, sexualitet. Styrka. Och jag inser också, när jag tittar tillbaka så ser jag också att jag som medmänniska det är som om jag kan inte öppna den fängelsedörr. Jag kan se att någonting är inlåst i denna människa. Satt bakom lås och bom. Men det är som om jag kan inte öppna. Jag har inte den nyckeln om jag inte själv har öppnat det rummet eller den delen av mig själv. Utan den nyckeln hänger jag på min egen nyckelknippa i takt med att jag släpper ut alla delar av mig själv. Då först kan jag befria en annan människa.
tänker på det här uttrycket att öppna sig för varann. När vi gör det. Att väldigt ofta så kanske det är så att vi själva att en gång så byggde vi kanske ett skyddsrum för att bevara någonting som vi var rädda om. Och så kom det istället att bli ett fängelse där vi var istället rädda för någonting. Så det som började med en varsamhet, vi skulle vara rädda om en del av oss, kom att bli ett fängelse där vi är rädda för omvärlden. Så många gånger så tror jag vi har den där nyckeln själv. Men så kan det vara läskigt att gå ut ur det trygga rummet och det trygga tillståndet som jag, så länge jag vet att jag har låst in till exempel ilskan eller längtan i det där rummet, så behöver jag inte oroa mig. Men vad händer när jag släpper ut? Och då kan det vara skönt att det kanske finns någon på andra sidan som inte är rädd för den känslan, som inte är rädd för längtan eller rädd för rädslan, som är bekväm med det. Tänk på dem som blivit misshandlade som om det gäller er egen kropp. Jag tänker på ibland hur mina barn kan ibland titta på såna här YouTube-filmer där folk snubblar och har sig och så att de slår allt ihjäl sig. Såna funny videos. Jag klarar inte det. Därför att när jag ser den andra slå sig så går det ilningar i min kropp. Det är så ont i min kropp. Det hinner gå liksom som elektriska stötar genom min kropp. Detsamma gäller när jag ser någonting där någon på något vis... Jag klarar inte av att se när någon blir slagen. Till exempel på nyheterna. Jag kan inte. Därför min kropp upplever smärtan. Så det här med att tänk på dem som blir misshandlade som om det gäller er egen kropp. Så räcker det att jag står på tvn så får jag stänga av. Nu finns det ju idag studier och forskning som visar att det finns något som heter spegelneuroner i vår hjärna. Och de gör att vi inte riktigt kan uppfatta att det jag ser, det sker inte i mig utan det sker den andra människan. Och på något vis så blir det också uppenbart hur vi är en och samma kropp. Så att även om jag inte upplever den, även om inte jag blir misshandlad, så kan jag känna en del av det i min kropp om jag också är så öppen för det. Spegelneuronerna, det är samma där någon gäspar så gäspar jag. Och där det kan vara så att om någon har fantomsmärtor och den saknar en arm och så kliar det ändå i armen, så kan den titta på mig så kliar jag mig på armen så kan det lindra. Det är väldigt fantastiskt. Det är väldigt fantastiskt för det gör verkligen belägg för vi är alla en och samma kropp. Det är verkligen idag liksom kan forskningen visa att vi är en och samma kropp. Så i mitt fall så måste jag vara varsam med vad jag tittar på. För vad jag tittar på, det känner också oftast min kropp. Och jag klarar inte av att gå omkring och känna alla andras smärta. Det är helt oåtlidligt för mitt system. Kanske är det för att jag är också så närvarande i min egen kropp. Det är mitt hem. Och att jag
tillbringar mycket tid i det. Men just den djupa känslan av medkänsla som inte bara är som Paulus skriver, tänk på dem som blir misshandlade som om det gällde er egen kropp. Det är en sak att tänka en tanke, det är en annan sak att känna den andra. På något vis ska jag också vara tacksam för att min kropp är just på det viset. För det är det som gör att när jag mediterar och gör det på det så kristen meditation, det vill säga till exempel om jag sitter och betraktar korset, då kan det också vara oerhört smärtsamt. Om jag betraktar den scenen när Jesus korsfäst, så gör det ont i mig. Jag tänker inte, jag ser. Jag ser de där spikarna som slås rakt igenom händerna och rakt genom fötterna. Och smärtsamt är att bevittna hur någon blir hånad och pinad och plågad. Därför är det obegripligt för mig att än idag, 2017, så kan det i vissa länder vara sådana offentliga avrättningar. Jag begriper inte det. Precis som jag inte kan förstå hur någon kan medvetet plåga en annan människa eller ett djur. Jag förstår inte det. Det finns en djupare närvaro med allt levande där man inte tänker det utan man känner det. Och det slår mig plötsligt. Oj, nu blev jag ledsen, kände jag. Ja, nu får ni hålla mig här lite, kände jag. Oj. Jag slog emot någonting här inne i mig. När man är i den djupa närvaron med sig själv, då vågar vara i det utan att censurera det, utan att bara låta vad som kommer komma fram.
då kommer också kroppen att framkalla någonting. När man är redo att förstå det. Nu när jag då har tillbringat flera timmar i naturen och väldigt djupt närvarande i naturen idag på ett sätt som jag kanske aldrig förut har varit. Verkligen ett djupt inkännande. Och så den här texten då. Så skapar det ju också en medvetenhet om hur djupt det skapar en medvetenhet om min kropp. Hur den är och hur den funkar. Jag säger inte att alla kroppar är sådana. Men min är sådan. På gott och ont. Det innebär att när jag nu har lärt mig att se att jag kan känna så djupt med någonting. Att jag kan inte värja mig då mot våldet på tv till exempel. Eller när man plågar livet på något sätt. Jag klarar inte det. Där man medvetet verkligen våldför sig på någonting. Vad som framkallades i mig nu då, det var ett minne när jag är barn. Det är inget nytt minne. Och jag har tänkt och funderat på många gånger vad det är som gör att jag kommer ihåg precis det. Och anat, men nu kände jag djupet av det. Om man som jag då precis har beskrivit hur djupt jag kan känna saker i min egen kropp. Då plötsligt så blev det smärtsamt för mig att se det barn som jag var när jag var liten. Det är en sekvens när jag är liten. Jag vet inte vad jag kan vara. Jag har så få minnen sedan barnsben, men 2, 3, 4 kanske. Någonting i den åldern. Vi bor på bottenvåningen. Min familj och jag. Och det är en balkong utanför. Eller plattor där utanför kan man säga. Och då har det etsat sig fast ett minne. Och det minnet sitter mer som en minnesbild. Ungefär som en sån här en diabild. Så att ibland så har det plötsligt liksom ungefär som om mitt sinne är min projektor. Så ibland är det precis som att den bilden har kommit fram, är matat fram den, så ser jag den. Och kan tänka liksom olika tankar kring den situationen. Men nu var det som om den droppade ner i min kropp. Och framkallade inte bara scenen och bilden. Utan insikten om hur detta kan ha drabbat barnet i mig och hennes känslor. Vad har det gjort med min kropp när jag är så inkännande? Och då är jag som sagt någonstans mellan 2 och 4. Vi bor på bottenvåningen. Och jag gissar att det är så att det har varit en massa myror eller någonting som kanske har krupit in. Och i det här fallet så är det min pappa och min ena storebror. Och jag vet inte om min bror bara tittar på om det är min pappa som gör det. Men han bränner myror med tändstickor.
Jag känner hur hela mitt inre stelnar vid den scenen. Någonting i mig anar att det är så. Att barnet som jag var, så med den kroppen som jag fortfarande har, att jag bara känner den elden som brinner. Som om det är jag som brinner. Som om jag kan höra myrorna skrika. Vad gör det med ett barn? Vad gör det med min tillit till män? När jag ser min egen pappa och bror elda upp levande varelser, vad gör det på djupet med mig då? Utan att jag som barn kan sätta ord på det, men vad gör det? Vad sker i det ögonblicket? Frågar jag mig. Stänger jag ner där då? Stänger jag av min kropp? För att inte själv brinna upp? Jag minns en liknande händelse när jag tror vi går i mellanstadiet och klassen är på skolresa. Jag glömmer detta aldrig. När jag ska säga det nu så känner jag hela, som sagt, någonting i mig invändigt stelnar av skräck, av smärta. Och det är när någon av pojkarna i klassen drar benen av grodor. Jag känner att jag behöver andas i detta här, så ont gör. Jag känner hela jag stelnat. Det här är ett fängelse, kan jag säga. Hur ska jag våga mig ut i en värld där de vanliga snälla männen kan ha såna här konstiga tendenser? Var finns det plats för en sånt här djupt inkännande med andra levande människor och levande varelser i en värld där människor har stängt av? Där man inte känner ens sina egna känslor och än mindre något annat levandes känslor. Hur ska jag uthärda i en sådan värld utan att gå sönder invändigt? Det är en sak att tänka på någon annan och det är en helt annan sak att känna någon annan. Vad som håller på att hända, tror jag, i vår värld, och det ser jag, det är att när man då har stängt av så mycket så att man har byggt ett fängelse runt omkring sig, så till slut så blir man sjuk. Därför min natur är inte att vara avstängd och instängd, utan djupt närvarande. Det innebär att man blir sjuk för att man kör över den man är.
Och då är det lätt att hamna i ett utbrändhet eller i utmattning. Och i utmattningen, vad som händer då, det är att murarna faller. Fängelset rämnar. Och så står man helt hudlös i en värld som är mycket, mycket mer våldsam idag än vad den var då. Så när Paulus här pratar om alla dem, att visa gästfrihet mot andra, att tänka på dem som är fängslade och de som misshandlas, så skulle jag vilja säga att det hade varit bra om alla människor började med att känna sina egna fängslade delar. De platser där jag misshandlar mig själv. Och vara lite mer gästfri mot alla sidor av mig själv. Och låta dem komma fram. För i det ögonblick jag känner djupare i mig själv, så behöver jag inte tänka på den andra. Det sker automatiskt. Nu ska jag vara snäll mot mig själv och smälta detta. Och omfamna det barnet. Som brann. Tack för att du satt kvar och bevittnade. Hoppas vi ses imorgon. Hej.